Hej och välkomna till Backmans garage. Idag är det söndag. Idag ska vi måla väggarna här inne och taket. Ja, jag är ju inget proffs på det här. Men jag ska försöka lösa hur man blandar ihop de här två olika komponenterna. Vi har ju en tvåkomponentsfärg som vi ska måla med idag. En vattenbaserad sådan. Kameran verkar jag inte riktigt vilja vara med mig idag. Den visar väldigt dåligt ljus här, så... Ja, ni får leva med det. Jag har en backup-kamera här om den kanske gör ett bättre jobb. Vi får se. Hur som helst. Det här ska ju blandas i viktdelar, som det kallas. 84-16 viktdelar. Och det betyder ju egentligen då att om du lägger ihop 84 och 16 så får du 100. Och det här är baserat på gram då. Så att om du har 84 gram bas så ska du ha 16 gram härdare till det, så får du 100 gram. Så det vi ska göra är att vi ska hälla upp önskad mängd färg, alltså bas, i en burk här. Och sen ska vi ta den vikten i gram och gångra med 0,16. Och då får vi hur många gram härdare jag kommer att behöva hälla i för att det ska bli rätt då. Jag har tagit fram allting jag kommer behöva. Jag har tagit fram rollen här på skaft. Jag har min balja. Jag har borrat hålet här för vispen. Så vi kan vispa upp det här. Sen läste jag lite noggrannare på den här burken. Och jag visste inte riktigt att man skulle först vispa en gång. Och sen flytta över det till en annan bunke. Vispa en gång till för att sen hälla ner det i byttan. Jag trodde att det räckte med att bara hälla allting i en bunke och vispa och sen var det färdigt. Så vi kanske kommer behöva göra lite annorlunda än vad jag hade tänkt från början här. Jag får nog använda en bytta till att vispa i. Och så en bytta för både härdare och bas. Och så får jag bara tvätta ur den innan varje gång. Det här får max vispas 400 varv i minuten. Om jag tittar på min borrmaskin här så i läge 1 så är det 0-500 varv. I läge 2 0-1900 varv. Så att håller jag bara den här på ettans växel så borde jag klara mig. Sen vet jag inte riktigt åt vilket håll den här ska snurra. Men det spelar väl mindre roll kanske. Nu börjar jag med att blanda upp basen lite här först tycker jag. För att det ser väldigt mjölkigt ut här. Jag bara går och sköljer av den här lite snabbt. Så. Nu kör vi i alla fall. Vi tar väl... hälften kanske. 2717 gram gånger 0,16. Det borde alltså bli 434 gram härdare. Till detta då. 445 blir det. Så noga. Så då slår vi i det här i och sen blandar vi då. Nu är det point of no return verkligen. Hoppas att det här blir bra nu. Det är egentligen bra att man tog lite för mycket för att lite fastnade i bunken också. Så där. Vi börjar med att köra över det i denna bunken. Då ska det blandas lite till.
Det är ju faktiskt ganska lagom att börja med detta. Jag får inte i mer i den här bunken ändå. Så jag tycker att vi lägger ett lock på det där och så tvättar vi av vispen. Sköljer ur den här bunken. Sen kan vi nog börja måla. Det gick ju faktiskt riktigt jävla bra, måste jag säga. Jag är grymt imponerad av både mig själv och färgen faktiskt. Så här smidigt trodde jag verkligen inte att det skulle vara. Här är det här med glansen jag snackade om. Det blev ju en helt galen glans. Jag är jättenöjd. Jättenöjd jag. Grymt. Så där. Nu har det blivit dags att blanda i lite Cap of the Core Diamonds Gold. Good Flakes, med andra ord. Det är 75 gram vi har här. Och det räcker till 3 liter färg. Så ska det här vara precis lagom. Och här har vi ju 3 liter färg. Jag har faktiskt snott lite färg, för det räckte inte till 2 lager runt här. Så jag har nortpat lite. Orange blev. Men vi gör som så, vi slår i det här och så blandar vi omkring. Och sen skickar vi upp det på väggen. Det är inte mycket mer ord om det. Det gäller att man blandar lite då och då här, för att det här flyter tydligen upp till ytan. Grymt! Nu ska det bara härda. Sen tar vi golvet. Sen blir det golvet. Jag tror nog fan att jag får hyra en golvslip alltså. Det är mycket färg och hatchrester och lite sånt i golvet. Så att vi får se lite hur vi gör det. Ja, idag är det onsdag när jag släpper den här. Det är det onsdag. Idag är det söndag. Sen på onsdag då påbörjar jag golvprojektet. Då kommer jag rensa upp lite här.
snygga till, få bort det här. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag tror jag ställer det i hundgården så får man ha hunden inne helt enkelt. Men jävlar vad bra det blev. Och det känns som att det bara blir bättre och bättre hela tiden. Ju mer det torkar. Jättekul att ni har tittat. Glöm inte att prenumerera för mera. Så ses vi i nästa video. Ha det gött, hej!